Utbildningsbolaget Academedia har släppt sin första delårsrapport i bolagets brutna räkenskapsår och man redovisar en stigande omsättning som kom in på 4,1 miljarder kronor. Rörelseresultatet växte jämfört mot i fjol, men den justerade marginalen ligger kvar på drygt 4%. Den organiska tillväxten ska också nämna som nu landade på 6,2% och aktien handlas just nu ner ungefär 5% när börsen har varit öppen i ungefär en kvart. Vi är glada att de är med oss bolagets vd Marcus Strömberg. Varmt välkommen till sändning, Marcus. Ja, men tack och god morgon. God morgon. Nu drog jag era siffror här lite kort, men jag tror att många är nyfikna på hur du ser på det här kvartalet. Hur vill du sammanfatta de senaste månaderna? Jag tycker du sammanfattar det bra. Det här första kvartalet är ju ett litet kvartal, men det är ett viktigt kvartal för oss. Och vi börjar det här verksamhetsåret väldigt starkt med goda elevsiffror, fantastiska kvalitetsresultat. Och jag tycker också att våran strategi som vi har jobbat efter med nu flera år med den internationella utvecklingen har utvecklats väldigt bra. Så sammantaget är vi väldigt nöjda med det här första kvartalet. Vi ska prata mer om den där internationella expansionen, men jag vill stanna lite i siffrorna för jag noterar att den justerade marginalen ligger mer eller mindre kvar på 4,4%, vilket var ungefär samma som det var i fjol. Och jag noterar dessutom att marginalen sjunker lite grann inom segmentet gymnasieskola. Är det här oroande på något sätt eller hur ser du på det där? Ja, men sammantaget så är det här ett litet kvartal. Jag tror att vi förbättrar marginalen lite, men absoluta tal så växer ju lönsamheten. På gymnasiet så beror det väldigt mycket på hur semesterdagar faller ut. Så att det oroar inte oss. Vi har haft en fantastisk utveckling på gymnasiet och just den här hösten faktiskt så går vi in med all time high-siffror när det gäller vår gymnasieverksamhet som vi är väldigt glada och tacksamma över. Sen vill jag gärna också lyfta våran vuxenutbildning som fortsätter och går väldigt, väldigt starkt. Så att sammantaget så är vi som jag sa nöjda och förhoppningsfulla inför året. Och du nämnde tidigare era internationella planer här. Som jag förstår så har ni en målsättning om att 50% av er omsättning ska komma ifrån verksamheter utanför Sverige. Jag tror att många är nyfikna på hur ni arbetar mot det här målet. Hur ser planen ut den närmsta tiden? Ja, men just nu så är vi faktiskt över 40% som är annat än svensk skola och det här kvartalet så öppnade vi ytterligare 500 platser i Tyskland. Precis innan sommaren så gjorde vi ytterligare förvärv i Tyskland och i Nederländerna. Så att vi har faktiskt en väldigt spännande utveckling just nu i Tyskland och min personliga ambition det är att bli Tysklands största fristående skoloperatör och vi är på bra väg mot det här målet. Och vi har ett team som jobbar väldigt dedikerat med att starta nya förskolor, med att också identifiera förvärvsobjekt. Så Academedia just nu, låg skuldsättning, kraftfull förvärvspipeline och mycket kommer att hända i den internationella verksamheten framöver. Och då blir man ju givetvis nyfiken på om ni kommer att satsa på nya geografiska marknader eller handlar det mer om att expandera på era befintliga marknader? Vårt huvudfokus det är att jobba i Tyskland och Nederländerna, men vi har också lagt mycket tid i Polen, vi har lagt mycket tid i UK, vi har lagt mycket tid i Frankrike. Vi har träffat några av våra internationella konkurrenter. Jag var själv över USA här, träffade både investerare och olika utbildningsföretag och jag kan konstatera att Academedia står väldigt starkt internationell med låg skuldsättning, god kvalitet och bra fokus. Så att jag tror att om det inte blir det här året så blir det i alla fall nästa år så kommer vi gå in i någon ny geografi. Mycket spännande, det håller vi naturligtvis utkik efter. Men när ni nu expanderar på det här sättet, är det något särskilt av era segment som ni vill satsa lite extra på? Ja, men ofta så går vi ju in med det vi kallar då för internationell förskola. Det finns ett sånt stort behov av förskolor i Europa och det betyder mycket för jämställdhet, för arbetskraft, för samhällets utveckling så att många länder satsar på just förskola. Det är ett bra sätt att starta. Vi i Sverige har ett gott rykte och en god renommé. Men sen har vi på samma sätt som vi gjorde en gång i tiden i Sverige byggt vidare med grundskola och vuxenutbildning så att vi skulle vilja ha hela våran palett. Men det som kommer först det är ju faktiskt våra förskolesatsningar. Och det är det vi kommer se antingen i Polen eller i England de närmaste åren. Avslutningsvis då, Marcus, det har också kommit en nyhet vid sidan av rapporten om att ni har skruvat lite på era finansiella mål. Där lönsamhetsmålet nu handlar om en årlig justerad ebitda-marginal på 7-8%.
istället för då en justerad ebit-marginal på 7-8%. Kan du berätta lite om syftet med det här? Bakgrunden till det är väldigt enkel, för det i sak betyder ingenting. Vi har fortsatt hög ambition, om inte ännu högre ambition, men som ett förvärvsdrivet bolag så är det ofta lättare att förstå det så kallade ebitda-måttet. Så jag vill understryka, det är ingen ambitionssänkning, snarare så att det är en ambitionshöjning med ett sätt att förtydliga att vi är ett förvärvsdrivet bolag. Och det andra som vi har gjort är att de också förtydligat vårt utdelningsmål, där det tidigare var så att det kunde vara både utdelning av kontanta medel och inlösenprogram. Och nu säger vi att vårt utdelningsmål är bara det som vi gör i vanlig utdelning. Så att det är egentligen ett förtydligande och för ägaren en förbättring. Så att jag tycker det är 2 bra konkreta förändringar. Stort tack för att du kunde vara med oss och kommentera den här rapporten, Marcus Strömberg. Ha en fortsatt fin dag. Tack så mycket.